Hej, mitt namn är Stefan Torben och jag kommer åka på elfack om ett litet tag. Förutom alla produkter som ABB kommer visa där så kommer vi att ha ett antal seminarier. Och jag kommer att ge några seminarier. Vi tänkte att vi skulle prata om vätgas. Vi tänkte också att prata om energieffektivisering och energihantering. Hur kan man skapa flexibilitet i sin industri för att hantera de här varierande priserna? Och vi tänkte också titta lite framåt och fundera på hur de nya industrierna som vi nu ser växa fram, hur de elektrifieras och hur det kan påverka dig och ditt dagliga arbete. Hoppas vi ses!